Äntligen har vi torsdag igen. Spelcash Stryktipspodd är tillbaka. Och vi tar ju sikte denna veckan, Albin, på de här 20 miljonerna, eller hur? Oh ja, jackpot, det är alltid något lite extra. Och den här omgången, det är antingen väldigt jämnt eller så väldigt stora favoriter. Och skulle några av de stora favoriterna ramla bort, falla bort, då kan vi vara där. Så att vi hoppas vi kan hitta några sådana favoritfällor här på vägen. Ja, men absolut. Och det gäller ju att man liksom hamnar rätt på stryktipset. Vi hamnade ju inte riktigt rätt förra veckan, men vi ger oss inte i första taget, utan tanken är ju nu här att vi ska gå igenom hela stryktipskupongen. Vi har 20 miljoner i jackpot. Ni kan i vanlig ordning köpa in er på en andel för 127 kronor, och det gör ni som vanligt i Spelcash tillsammanslag. Kan väl slå ett slag idag också för att om man är inne och lyssnar lite på podden, så ge gärna en tum upp i vår YouTube-kanal här. Vad tänker vi? Ska vi dra igång här direkt? Jag tror det. Jag är väldigt spänd på den här omgången, så att vi drar igång tycker jag. Härligt. Vi har ju en fin första match där vi hittar Brighton på hemmaplan mot ett Manchester City som börjar spänna musklerna lite. Både här och där, både i Premier League och i Champions League. Det är sant, de börjar varva upp, och det har ju att göra med att en viss Kevin De Bruyne är tillbaka i full form. Eller full form tycker jag, upplever jag inte att han är i, men han är så pass viktig ändå på något sätt, navet i spelet. Ja, det så räcker ju att han är i form, han behöver inte vara i full form. Nej, alltså det räcker att han är på planen. Ja, lite så. Så känns det som att övriga 10 får en boost liksom. En sån som Bernardo Silva till exempel har höjt sig oändligt mycket på senare tid, exempelvis som en spelare. Och man väntar fortfarande på Grealish ska komma igång till fullo. Så att, det är bra drag där. Jag tar inte så mycket vikt vid den här senaste matchen mot Brygger, och för Bryggers försvarsspel, det var absolut under all kritik. Jag satt och kollade på den här matchen. Ja. Det hade du och jag gjort mål dagen, så att det. Ja, det säger en del då om vi hade gjort mål. Ja, alltså det säger en hel del. Det var öppna gatan liksom, lekstuga. Men här blir det inte öppna gatan, tror jag inte. Vi har ju som kortast diskuterat innan vi satte på, tryckte på knappen här. Och jag är inne på att Brighton kan krigas till sig ett kryss, med tanke på att Potter är väldigt duktig på att analysera motståndare. Han är duktig på att liksom ställa upp laget efter vad han möter för någonting. Och här kommer han att ställa upp med Dunk och Duffy och hela Faderittan Burn och vad de heter, var att stänga igen fullständigt. City kan ju ta sig igenom det, men jag är inte helt övertygad om att man lyckas. Det är inte samma som att möta Brygge eller Burnley eller vad man nu ska säga, utan Brighton är faktiskt ett av ligans bättre lag och formstarkare lag. Så att jag förordar kryss 2. Kanske kan du övertyga mig om att spika dem, men då måste det vara en väldigt bra motivering. Ja, nej, men där ligger ju mycket i det du säger, Albin, det är helt klart. Och kikar man förra mötet här lagen emellan, så vann ju faktiskt Brighton på hemmaplan med 3-2. Så det är också någonting att ta i beaktning. Det som jag reflekterar lite här över är att inleder man med att kika föregående säsong, så skapade ju Brighton otroligt mycket chanser. Kollar man XG-statistiken så borde man ju ha gjort flera mål än vad man faktiskt gjorde. Den här säsongen så är det ju lite tvärtom. Man fortsätter skapa chanser, kanske inte exakt lika mycket som man gjorde förra säsongen, men nu har ju målen också börjat trilla in. Jag tror att liksom där kommer en period för Brighton i Premier League där man inte kommer spela lika bra som man har gjort. Man har imponerat så här långt enligt mig. Graham Potter är en duktig tränare. Han är väldigt duktig rent taktiskt, som du är inne på här. Men jag håller såklart ändå Manchester City starkare i detta läget och i detta skedet av Premier League. Sen tycker jag en viktig faktor som jag brukar återkomma till här i vår podd, Albin, det är att kika på sträckningen. Hur det ser ut liksom på oddsmarknaden kontra hur svenska folket här inledningsvis har valt att fördela sina sträck. Och Brighton är översträckat för tillfället och tycker i grund och botten att det blir ett ganska dåligt streck just nu, ska ändå tilläggas. Och ska man som Manchester City här
haka på nu i toppen och liksom vara med och slåss om ytterligare en Premier League-titel här, så gäller det att haka på Liverpool och Chelsea och hålla de här andra lagen bakom sig. Och ja, då tycker jag att det är ett lockande drag till 61% på stryktypskupongen när vi tittar på Manchester City. Mm. Alltså en etta är inte på tapeten för min del. Jag tror inte City förlorar. Jag tror knappt City släpper in mål faktiskt. De brukar ju inte släppa in mål. De har ju ett fantastiskt bra försvarsspel strukturerat med Diaz där i mitten. Mm. Men ja, och City. Alltså det är lite 0-0. Det är 0-0 eller så vinner City. Det är de två alternativen jag sitter och väljer mellan. Men vi kan utgå från tvåan. Mm. Och så ser vi var vi hamnar någonstans. Har vi råd med en kryssgardering där så tar jag gärna den om vi har råd med det. Jag känner mig också för att kunna kompromissa idag. Vi skulle också kunna utgå från kryss 2 och eventuellt plocka bort om vi inte hittar fler intressanta spikar på kupongen. Ja, det låter rimligt. Härligt. Efter viss fram och tillbaka försäljningsdelar här så har vi ändå någonstans enats om en kryss-tvåa initialt här. Ja. Härligt. Vi spelar ett kryss-tvåa i match nummer ett och går vidare till match nummer två där vi hittar Leeds mot Wolverhampton. Ja, det här är jämnt sträckat och det har jag någonstans förståelse för. Wolves alltså, jag vet inte, jag tycker de överpresterar alltså i förhållande till hur deras trupp ser ut och deras kunnande och så vidare. Men det är väl dags att sluta underskatta dem. Jag trodde ju på Aston Villa sist, men då började Aston Villa underskatta Wolves mot slutet på matchen och då gick det åt helsike. Så att Leeds får tillbaka Rafinha, de får säkert tillbaka Phillips också. Bamford vet jag inte. Det verkar inte riktigt som att han är klar och redo än faktiskt. Nej, Bamford kommer inte vara med, utan där är fortsatt problem med fotledsskadan. Sen är det ju fortsatt frånvaro på Eiling som jag tycker är väldigt viktig för Leeds här i backlinjen. Phillips, enligt senaste rapporten är det ju ungefär 75% chans att han kommer spela matchen. Mm. Ja, alltså Leeds, det såg inte bra ut senast utan de här spelarna mot Southampton. Alltså det var ingen rolig historia. Men nu får man tillbaka Rafinha. Och Rafinha har visat toppform. Det har han verkligen. Mm. Det är frågan hur mycket han kan göra i den här matchen. Alltså det är ju han mot Wolves lite känns det som. Mm. Och då känns det ändå som att jag lutar åt högersidan. Med tanke på att Wolves verkar har liksom hittat den här förmågan att leverera resultat. Även att matcherna ser konstiga ut, många av dem, så kommer de ut med en trea eller ett kryss eller sådär. Och det tycker jag att vi ska ta med oss. Så att jag lutar åt en chanstvåa eller alternativt en kanske en rolig kryss-tvåa eller något sånt där. Det känns som att Wolves har löst formen liksom för hur man tar sig framåt i Premier League. Mm. Nej, men verkligen. Jag tycker också att Wolves börjar se mer och mer intressant ut. Sen så måste ju en sån här vändning som senast mot Aston Villa göra en del för självförtroendet när man liksom vinner sent med 3-2 och truppen liksom börjar hitta momentum och börjar liksom få det här självförtroendet som krävs för att bibehålla kontinuiteten i att vinna fotbollsmatcher i Premier League. Jag kan tycka också att kryss 2 är ett intressant drag här. Mm. Jag tror också, var det inte så det var väl rätt okända eller oväntade målskyttar för Wolves också? Det var väl kaptenen Connor, vad heter han? Mittbacken. Cody. Han gjorde väl mål va? Ja, det stämmer. Han har man ju i fantasy också för övrigt. Har du det? Ja. Ja, det var det målet för året. Men jag tror att det stärker på hans självförtroende och som kapten så tar han ut det till resten av laget också. Mm. Och det ska inte underskattas, så att kryss 2, definitivt. Ja, nej, men det blir ett spännande dag att ha här på lördag. Man kan ha lite koll på startelvarna här när de släpps givetvis. Vilka som startar och vilka som är frånvarande eller alternativt tillbaka här då. Men inledningsvis och så här relativt tidigt på veckan känns kryss 2 som ett spännande dag i match nummer 2. Jag tror Leeds startar med Rafinha, James, Tyler Roberts och Rodrigo, och då är det liksom, det hänger allt på Rafinha, och jag tror inte att han kanske gör ett mål, men jag tror att Wolves också gör mål, och då blir det ju
kryss alternativ 2. Så att det är rätt logiskt egentligen. Ja, det är inte svårare än så. Nej. Härligt. Vi går vidare till match nummer 3 där vi hittar Everton mot Watford. Bortalaget som inte har imponerat så här långt. Eller har de det? Nej, det har de ju inte. Nej. Däremot så jag tycker, jag ser ljusglimtar i Sar. Nu spelar han på topp sist. Även då att Watford givetvis inte hade något med utgången att göra i den matchen mot Liverpool. På något sätt så tycker jag att Sar fortfarande ser pigg ut. Han sköt i stolpen bland annat. Så att, han är en sån där gubbe som kan göra det oväntade. Och Everton har fortfarande sin duo borta, Calvert Lewin och Richarlison. Ja. Då blir det ju den här stabbiga, tråkiga rondon där uppe. Och han håller ju inte Premier League-nivå, upplever inte jag. Nej. Så de får förlita sig på Townsend liksom. Och Townsend, Gray. Ja, Gray har ju ändå gjort det hyfsat och sådär. Men Watford borde inte ses som helt chanslös här. Och framförallt inte till den streckprocenten. 71% på Everton. Mm. Det är alldeles högt. Ja, men det är väl lite väl galet. Va? Jag vill någonstans tro att Watford har ändå en och annan gubbe. Du vet, Dennis och Sarr som kan göra någonting. Mm. Och då så tycker jag att det blir befogat att ta med hela linan här faktiskt. Ja, men jag tycker det är också en vettig idé att göra här. När man får ändå 12 respektive 17% på högersidan så tycker jag det är väldigt intressant. Varför kan inte Ken Sema få starta eller hoppa in och bara hänga två baljor och så är han igång? Ja, menar du Ken Sema, menar du? Ja. Fake Ben Sema. Han... Mycket väl. Jag tycker att han hoppade väl in någon gång nu här rätt nyligen och jag tyckte han såg lite trubbig ut. Men det är, det är roligt för svensk synpunkt om han skulle få spela. Men jag tror att man ska förlita sig i så fall på Sar där framme. Någon straff. Han kan dunka in kanske eller så gör han någonting. Det är nog han som vi ska hoppas på. Ja, men absolut. Vi helgarderar och i match nummer 3 och jobbar in högersidan helt enkelt. Tycker jag. Match nummer 4. Också en väldigt svår match på förhand tycker jag. Vi har Southampton som tar emot Burnley. Ja, här blir det ju inte sprakande målfyrverkeri. Det kan jag ju meddela va. Till att börja med, Ward-Prowse blev ju avstängd där. Är han avstängd den här matchen med eller var det bara en match? Ward-Prowse, ska vi se. Han var väl avstängd 2 matcher. Så han, det är till 30 oktober. Han är borta. Åh fasen, då är han borta nu igen ja. Mm. Ja, det gör ju inte anfallsspelet bättre för Southampton. Nu vann de senast mot ett stukat Leeds med 1-0. Men det är ju det vi kan förvänta oss den här gången. Det blir antingen 0-0 eller 1-0 tror jag. Och därmed så känns ju ett kryss helgarderat tycker jag. Egentligen så är kryss första utgångstecknet alltså. Mm. Det finns på kartan att det här blir 0-0 sömnhistoria. I enlighet med till exempel Norwich Burnley. Det är typ samma upplägg känner jag. Så att kryss eller ett kryss. Förordar väl ett kryss framförallt kanske. Ja, ett kryss tycker jag väl är bra att inleda med. Det som jag ändå tycker här kan vara ganska intressant. Det är ju återigen när man kollar rent streckmässigt på Burnley. Och jag menar kikar man de senaste prestationerna här så... Det blev bara inom situationstecken 2-0 på bortaplan mot Manchester City. Matchen innan dess på bortaplan, då knep man en poäng mot Leicester. Jag är väl kanske inte lika övertygad om att man helt och hållet och ganska snabbt bara plockar bort Burnley sådär på denna kupongen. Ja, jag har stirrat mig blind på att de inte har vunnit borta på länge, men alltså... Mm. Det kan ju gå, alltså jag håller med dig, det kan gå åt vilket håll som helst och det är en rolig skräll. Ja. Det är bara det att jag har så förtvivlat svårt att se Burnley göra, alltså mål. Den här Kone dock, han tycker jag är lite rolig. Han kan nog kanske skruva till det lite. Han passar inte alls in i Burnley, men han gör ju det oväntade och är ju någonstans en kreativ spelare. Så att det finns ju någonting att ta på. Så att helgardering, visst då, jag köper det. Härligt. Vi kör en helgardering även i match nummer 4 och så jobbar vi in Burnley där till 16% som den står just nu. Ja. Vi går raskt vidare till match nummer 5 där vi hittar Crystal Palace mot Newcastle. Mm. Nu fick ju Steve Bruce sparken i Newcastle. Är det rätt eller fel?
Va? Var det rätt eller fel? Men det, med tanke på de pengar som går in i klubben och jag förutsätter att man kanske blir spela en lite attraktivare fotboll, så är ju inte Steve Bruce rätt man för det. För att nu försökte han här i sista matchen, alltså det var det som var, jag sa det till mina polare, jag satt och kollade med att nu försöker han på något sätt spela en offensivare fotboll här med Wilson, med Jolinton, med Saint-Maximin och liksom försöka visa ägarna att jag kan ställa upp en offensivare elva. Men Bruce tankesätt är övrigt. Det går inte ihop med att ställa upp en offensiv elva för att det känns som att han är lite konstruktiv i sitt tänk. Och det var samma som när jag hörde att Rafa Benitez kanske var aktuell. Det är ju fel väg att gå, för då går man ju tillbaka till exakt samma. Ja. Utan jag hoppas på en lite mer offensivare tränare som man kanske plockar in. Jag var lite sugen på typ Vias Boas, men han är väl i Kina eller något. Men han hade kunnat vara en sån gubbe. Nu har vi ingen tränare här när vi spelar in detta. Så att det är svårt att värdera det. Jag tycker under stunder att det ser lite intressant ut i Newcastle. Den här matchen mot Tottenham. Det kändes som att man helt saknade geist. Man gör 1-0. Och då känns det som att livet är underbart. Ägarna jublar. Och sen gör Tottenham 1-1. Och då är allting bortblåst. Och sen var det en ren... Ja, men även att det blir ett mål på slutet där för Newcastle. Det var ju självmål. Så att det kändes inte som det fanns någonting i att ta på när det gäller Newcastle. Och därmed så måste jag ju hålla vänstersidan som klart rolig. Även att streckprocenten är som den är. Så är det betydligt bättre go i Crystal Palace. Ja. Var det inte så de som spelade mot Arsenal i måndags? Ja, herregud, vilken prestation de gör. Ja, den ligger inte, jag satt och kollade där lite på lite statistik och så här. Och den var inte inlagd vad jag kunde se fem senaste matcherna. Men i alla fall, det var ju en underbar match från Crystal Palace på många sätt. Och det var ju bara rent snöpligt att de inte fick vinna den matchen. Ja, den kvitteringen kom relativt sent och man såg ju Vieira där när de kvitterade och luften gick ur totalt. Och han man hade ju mått så bra att slå sitt gamla Arsenal liksom. Ja, men verkligen. Och han hade väl nästan mer eller mindre inkasserat den vinsten också. Det var väl sista sekunden. Jag tror domaren blåste av precis efter man kvitterade där. Och man gör ju, tycker jag, Crystal Palace en riktigt, riktigt bra match mot Arsenal där man ligger enligt mig helt rätt i plan och jag tycker att Vieira är på väg att få ordning på detta Crystal Palace så skulle han få liksom börja värva lite egna spelare som han är ute efter för att få sätta liksom prägel på Crystal Palace från hans perspektiv så tycker jag det kan börja bli lite intressant att följa om det finns några intressanta spelare i Crystal Palace. Det han framförallt har gjort som han har förändrat det är ju att han har gått från den här Roy Hodgson vid ett konstruktiva backa hem till en offensiv press. De vinner bollen högt upp. De har Gallagher till exempel som är jätteskicklig på det. Vinna bollar högt upp i plan. Håller en hög utgångsposition. Jag tror att han kan sno bollar här av det trötta Newcastle-mittfältet. Nu är ju Shelby borta så nu blir det väl Longstaff och det gänget. Och det skrämmer inte mig. De tappar bollar i ett par tio minuter. Så att jag tror att Newcastle snor lite bollar här. Gör lite mål och vinner den här matchen. Så att 53% på Crystal Palace. Mumma, säger jag. Är det så vi till och med går på och spikar Crystal Palace på hemplan? Visst finns det belägg för att kryssgardera, men någonstans måste man spika och jag tycker att det här är en skön spik. Det är ett skönt go i Crystal Palace. De är revanschugna efter den snöpliga poängtappen senast och här möter de ett Newcastle där allting spretar åt alla håll och kanter. Ja, nej men jag tycker det är ett intressant drag, Alvin, här med att spika Crystal Palace. En liten reflektion är ju att S är ju fortsatt skadad. Jag tror det var axeln som han har problem med där. Men Zaha har ju varit sjuk och han var ju inte med även nu här mot Arsenal. Men reflektionen då var ju att jag tyckte Palace så finare ut utan Zaha på plan. Ja, det är otroligt egentligen. Men det är otroligt. De spelade både med Edouard och Benteke på planen, va? Ja. Och det är tunga gubbar alltså. Och Benteke var väl någon som sa att han såg piggare ut än på mycket länge. Ja, men det tycker jag. Det tycker jag. Så att de har Edward, de har Benteke som kan göra målet. Conor Gallagher är också giftig i box. Ja. Zaha kanske är frisk då också.
Så det var rätt stor chans att han spelar denna omgången i alla fall. Men jag tyckte det var intressant rent defensivt att se balansen i Crystal Palace när Zaha, som ändå spelar på en kant, såklart fokuserar betydligt mycket mer i offensiven än vad han gör i defensiven. Där jag tyckte balansen i Crystal Palace med Gallagher, som du också nämnde, som var tillbaka, som jag tycker underskattas i Premier League, så ser honom som en fin spelare för Crystal Palace. Verkligen. Den där spelaren kommer Chelsea ha nytta av framöver, för han är utlånad från Chelsea. Så att den gubben, den kommer nog Chelsea kunna använda så länge framme. Nej, men härligt. Vi spikar Crystal Palace och hoppas väl att Newcastle då med sina nya ägare inte har lyckats rekrytera en ny supertränare här fram till matchstart. För annars så får man ju ta hänsyn till nya tränareffekten. Ja, det kan man göra, men sen samtidigt, hur många minuter kommer man få på sig att göra någon form av påverkan på laget? Jag vet inte. Nej, det är inte så att man går in och gör förändringen direkt, utan det är väl mer närvaron av en ny tränare och en ny röst och ett nytt namn som påverkar det. Men jag tycker i grund och botten känns tryggt och spikar Crystal Palace här i match nummer 5. Så gör vi. Det var långt och härligt snack om den matchen. Vi går vidare till match nummer 6 och då börjar vi analysera Championship-matcherna. Vi hittar Birmingham mot Swansea. Och det är här det brukar skita sig. Nej, ska jag göra. Men det öppnar upp sig när det blir Championship, det vet man ju. Här dock, Birmingham. Det måste väl vara ett av ligans tröttaste gäng just nu, va? Det är känslan. Det är inte mycket som står rätt innan de står på 19 plats just nu i tabellen. De är i paritet med Cardiff, och Cardiff har vi ju sågat vid ankelknölarna. Swansea däremot vinner mot West Brom 2-1. Riktigt stark insats. Ja. Och under med 1-0 också. Ja, alltså det där är något positivt att ta med sig. Alltså, och innan det är Cardiff, det säger jag ingenting om och sådär. Men de har mött både Fulham och West Brom. De har ett annat tempo i kroppen, tror jag. Birmingham mötte ju också West Brom, men den matchen, den satt jag och kollade på. Det skulle vara ett derby. Men det var bland det sömnigare jag har suttit och tittat på. Inte, jag tror att Birmingham var det ett skott på mål, om jag ska vara ärlig. Nej, det är inte mycket. De har den här gamle, vad heter han, Luke Jukiewicz, eller vad heter han. Han är ju förbi, alltså passé. Så det finns ingen som gör mål. Swansea har självtroende boost. Jag vill gå på 2an till 32%. Det finns en kryssrisk. Jag är medveten om den. Kryss 2 tycker jag är helgarderat, men någonstans i en jackpot-omgång så kanske man ska vara fräck och gå på Swansea. Jag tycker du summerar det väldigt bra här. Jag har inte så mycket att tillägga i denna matchen. Så frågan är om vi väljer att vara tuffa här och spika Swansea 32, eller vi, som du säger, tar med krysset för att ändå känna oss som att vi har helgarderat matchen till 29%. Ja, det är frågan hur det ser ut längre fram, tror jag, på kupongen. Ja, men ska vi börja med en kryss-2 då, så ser vi om vi hittar någon spik här lite längre ner. Ja, vi gör det. Vi försäkrar oss. Vi köper den försäkringen. Härligt. Kryss-2 i match nummer 6. Och då kommer vi till match nummer 7 där vi hittar Blackburn mot Reading. Ett litet ångestmöte. Vi har ju både hyllat och dissat båda lagen, känns det som, här senaste veckorna. Och bortalaget här spelade ju match igår, eller var det i förrgår? Igår var det till igår och med. Var det, ja. Man leder alltså matchen med 2-0, om jag inte minns helt fel, och tappar till 2-3 på hemmaplan mot ett Blackpool. Så det säger väl lite om hur Reading och spelarna mår där just nu, liksom. Ja, det svänger om Reading. Det vill jag säga. Det är antingen fågel eller fisk. Det är inget mitt emellan. Nej, det finns inte i deras vokabulär, det gör det inte. Där det gäller Blackburn också, där är det lite mer tvärtom. Där tycker jag att det är lite mer mellanmjölk, om jag får vara ärlig. De spelar rätt jämna matcher, men de absolut, alltså de... jag har försökt att förlita mig på Blackburn. Mot Coventry hemma försökte jag förlita mig på Blackburn. De gör mig besviken. De spelar mot Queen's Park senast, även då borta i och för sig, men man blir besviken på dem. Jag köper inte Blackburn. Även att Reading kan göra en platt match, så köper jag inte alls det stora favoritskapet. Jag gör inte det. Utan jag vill förorda helgardering här och bara bläddra vidare, för att det här kan gå hur som helst i min bok. Nej, men, och det man kan
Det man kan kika lite på i en sån här match, det kan vara intressant att ta ställning också med tanke på att krysset och tvåan står på exakt samma procent. Och där tvåan nu enligt mig då är översträckad. Man är sträckad på 26% som sagt, men du står i 4,05 på oddsmarknaden respektive krysset då står i 3,51 som är x antal punkter lägre på oddsmarknaden. Men vi får alltså samma procentuella fördelning på krysset och tvåan. Med tanke då på att Reading senast igår spelade match, får en dags mindre vila och tappar en 2-0-ledning till 3-2. Så på förhand har jag ändå lite svårt att se att man vinner denna matchen. Och ett kryss tror jag att man kommer ganska långt med. Men vill du ha med tvåan här, Albin, så köper jag det. Alltså, Reading spelar så sällan kryss, det är ju det. Men alltså, grejen är att jag tror att Blackburn kommer stiga i procent. Jag tror det. Jag tror att många tänker lite som du gjorde här ändå. Och tittar lite på den här Reading-förlusten och går på Blackburn. Så att jag tror att den kommer stiga och Reading 2:an kommer sjunka. Ja. Och därav så tror jag att den blir intressant. Jag tror den stannar på 18-19%. Nej, men då tar vi med 2:an och hoppas att din förutsägelse stämmer här. Att Reading egentligen bara sjunker i procent framåt lördag här. Så jobbar vi in högersidan i det läget. Tycker jag. Härligt. Match nummer 8, då hittar vi Blackpool som vi nyss nämnde här, som alltså bortaslog Reading. Nu tar man emot Preston på hemmaplan, och jag vet att du förespråkar väl Preston lite här med tanke på att du spelar väl dem här på oddsmarknaden i veckan, eller hur var det? Det gjorde jag definitivt. Men det var ju mot Coventry hemma, och Coventry borta är ingen bra lag. De vände, det var starkt i andra halvlek, Preston. Dock, jag har ju underskattat Blackpool. Jag får ta på mig det. Det får du faktiskt göra. Jag brukar sitta här i poddarna och säga att Blackpool, deras trupp, det ser inget ut för världen och sådär. Men på något sätt så hittar de någon form av morot i varenda match och spelar jämnt med alla lag om inte vinner dem. Så att, och de har spelat jämnt varenda gång på slutet mot Preston. Det har varit 1-0, 0-0, 1-1 och sådär, va. Det har gått lite hur som helst. Och jag tror att det kan gå precis hur som helst den här gången också. Preston är svårslagna, men Blackpool är, ja, men de är sköna för dagen alltså. Ja, men absolut. Det är så. Frågan är om vi vill ta ställning här och kanske lira nätkryssa, eller även här kanske gå hela vägen ändå och täcka upp. Nej, jag tror att ett kryss kan räcka långt för Prestons bortaspel ändå. Där verkar man inriktas på att ta en poäng och gå vidare lite. Ja, det har varit väldigt mycket oavgjort här. 3 oavgjorda på senaste 5 här på bortaplan, tror jag. Ja, jag tror de försöker stänga. Och det känns som att Blackpool inte är intresserade av att förlora en match i dagsläget. Så att det känns nästan heltäckt, tycker jag. Ett kryss kör vi på i match nummer 8. Ta oss vidare till match nummer 9 där vi hittar Bournemouth mot ett Huddersfield som ändå ligger relativt högt upp i tabellen här, bortalaget. Men man imponerar väl inte riktigt spelmässigt, gör man det? Nej, man gör ju inte det. Och tittar man på Bournemouth så har de inte förlorat än i år. Eller under säsongen i Championship. Och har gjort ett litet ryck där uppe. De går som tåget för dagen. Och Huddersfield, visst, det ser bra ut. Sådär att man har spelat lite oavgjort och vunnit lite matcher på slutet. Men motståndet. Birmingham lyckas man inte besegra hemma. Hull hemma. Det är, alltså där, bara de två är ju lag som man lätt kan välja att kritisera. Min sagt. Medan Bournemouth vinner starkt mot Stoke borta. Man slår Bristol City borta. Sheffield United klädde man av hemma och sådär. Så det är betydligt bättre lag man har mött. Definitivt. Och man har vunnit matcherna. Så allting, trots streckprocent, trots vad, så ibland så behöver man bara en klar vinnare. Och jag tror att Bournemouth fortsätter segertåget här och vinner mot Huddersfield. Nej, men absolut. Och jag tror ju också att man vinner matchen såklart. Om man rent kollar att det är 20 miljoner i jackpot och lite streckprocent. Hade du fått välja mellan denna eller Swansea? Alltså, nej, jag tror ändå, med tanke på att Swansea-matchen känns helgarderad, så tycker jag ändå man står fast i det. Jag tror att krysset är ett bortkastat streck. Jag tror inte att Huddersfield har den potentialen att nå ett kryss här, faktiskt. Nej. Jag tycker Bournemouth ser alldeles för starka ut. Och de har hittat vägar till att vinna varje match. Så att jag tror att de gör det igen. Nej, men härligt. Och som vi har sagt tidigare här så
På liksom stryktipset och även Europatipset för den delen så gäller det att hitta en bra kombination i liksom uppbyggnandet av systemet och ha en favorit som är högre sträckat även om den kanske för tillfället är liksom, ligger hyfsat rätt ändå i sträckningen något överspelad så är det inte fel att ha med en sån här favorit ibland. Det behöver alltså, absolut det, inte det är det vi har misslyckats med då nu till exempel förra lördagen, det är ju våra spikar. Ja. Det är de som har fallerat. Och då känner jag att om det är det vi fallerar på, då tycker jag att men då ska vi gå på spikar som vi känner oss ja, men det här måste vara en bra spik. Mm. För att liksom Brighton säger lördag till exempel nolla mot Norwich, då pratar de om att Brighton var en bra spik. Ja. Det här skulle jag ju säga ett steg till. Det här är en ännu bättre, en betydligt bättre spik. Mm. Så att, sådana behövs alltså. Det är sådana definitivt. Man ofta fallerar på. Ja, men definitivt. Och jag håller med dig. Sen så man kan ju alltid så här, när det gäller poolspel med allt vad det innebär så gäller det liksom att en bra spik kan ju liksom tolkas på lite olika sätt. Mm. En bra spik kan vara ett bra streck utifrån hur strecken sitter. Sen kan det också vara liksom en 12-rätters kupong där man bara går och vinner men man är fortsatt översträckad på stryktipset. Så, ja, men jag håller med dig samtidigt så det gäller ju som stryktips och andels poolspelare här att sträcken är det ju det i grund och botten som mycket styr för min del i alla fall för att liksom få utdelning också som man jagar. Men med det sagt är det inte fel att ha med någon som är sträckat lite högre. Jag kan dra en lätt parallell till travet. Vi säger Järvsvax till exempel, det känner ju även kanske några fotbollstokiga igen. Det var ju världens bästa kallbok. Han kunde ju stå upp mot alltså alla, verkligen alla hade spikat. Järvsöfax, så länge han hade fyra ben och sprang åt rätt håll så vinner han loppet liksom. Mm. Och alltså jag tycker att det här är en spik i paritet med det så att säga att jag har svårt att se hur det ska gå en annan väg. Och det blev även miljonutdelning på V75 många gånger när Järvsöfax vann. Exakt. Och jag tror att det även kan bli miljonutdelning på stryktipset om en stor favorit vinner av 13. Ja, men det kan det. Absolut. Absolut. Så. Nej, men jag tycker vi spikar i match nummer 9. Vi spikar Bournemouth. Man måste ändå älska att Bournemouth är nya Järvsöfax. den parallellen trodde man inte skulle komma, men jag bjuder på den. Ja, när jag vaknade i morse så trodde jag inte att jag skulle få höra den meningen någon gång i mitt liv. Men det är alltid spännande, Alvin, att höra dina tankar. Vi spikar i match nummer 9 och går vidare till match nummer 10 där vi hittar Luton mot Hull. Och ja, om man spelar ett kryss i denna, känns det inte också som en helgardering på något sätt? Jo, vi satt ju här sist och hoppades att Hull skulle vakna till liv. Mm. Då förlorade de hemma mot Peterborough. Mm, helt otroligt. Det finns inte mycket hopp i Hall alltså. Jag tycker vi gör det kort där och tar ett kryss och hoppas att Hall kanske ställer 11 man i eget straffområde och får med sig 0-0 eller någonting. Det är väl någonting man kan hoppas på. Ja, och till och med jag då återigen det här med streckprocent. Man är underspelad denna helgen, men jag tycker med all rätt också denna helgen. Man har inte alls visat upp någon form av positivt liksom, i sitt spel. Så nu är jag personligen också lite trött på Hall här i detta läget. Ja, förlorar man hemma mot Petersburg då får man inte en chans till av mig, så är det. Ett kryss kör vi i match nummer 10 och så går vi vidare till match nummer 11 där vi hittar ditt favoritlag Millwall återigen och då möter man Stoke. Lite tuffare uppgift denna helgen. Ja, märkligt att de förlorar på stryktipskupongen när man skriker ut dem och sen så vinner de borta mot Sheffield United. Ja, väldigt märkligt faktiskt. Ja, jag vågar inte säga någonting nu då. Nästan för att jag hade inte lirat dem mot Sheffield United här i veckan men däremot så hade jag ju spikat på stryktipset så att jag vet inte vad jag ska säga då. Jag tror att nästan du får take it away. Men Millwall, du vet ju vad jag tycker. Ja, jag vet vad du tycker. Och, ja, men, kikar man liksom på sträckningen här och liksom inbördes möten så är det ju en otroligt, otroligt jämn match. Millwall just nu något översträckat. Så värdet i detta läget ligger åt höger åt Stoke-hållet, alltså att gå kryss 2. Jag tror att många kan bli lite lurade också här av Stoke när man kollar senaste matcherna och kanske glömmer bort att man har mött Bournemouth hemma, man har mött Sheffield United borta, West Bromwich hemma och sen Preston borta och sen Hull då som är längst bort i tiden så att säga. Men man har haft ganska tuffa matcher, ganska tufft spelschema.
Jag tror inte på något sätt att det är, man åker till Millwall och vinner komfortabelt. Men Nej. jag tycker det är intressant här att kika åt höger, alternativt titta på en helgardering. Ja, det får ju landa i det då. Då sitter jag och tittar på radantal och då kommer jag få sälja Reading, tror jag. Så kan det nog bli då. Då får du välja Millwall eller Reading. Ja, men det är valet inte svårt, det vet du. Ja, men då, jag tycker det är ganska Millwall klokt har en ändå. Bättre segerchans än vad Reading har. Mm. Men alltså, vi har ju snackat, alltså i Reading så har vi snackat ett kryss. Men inte ett tvåan mer intressant? Hur ofta spelar de här lagen kryss egentligen? Nej, precis. Det är ju inte jätteofta man gör det. Ja, det enda anledningen till att jag i detta läget i alla fall vaskar tvåan, det är ju för att man, det här som jag nämnde, att man står i Ja. lika stor procent, men det skiljer ganska mycket på oddsmarknaden rent Sen är det jag som punktmässigt. spekulerar i då att den kommer sjunka tvåan. Ja, just det. Troligtvis. Ja, men vill du ha en tvåa där istället för ett kryss så kan du få det, Albin. Du får lägga den avgörande rösten där. Alltså Reading, alltså när spelade Reading kryss senast? Jag vet inte, jag hittar inte så långt tillbaka i tiden liksom nästan. Nej, precis. Blackburn har ju gjort den en gång givetvis, men Reading gillar ju inte att spela kryss. Nej, 11 september, närmare bestämt. 11 september av alla datum? Mm. Ja, det var passande va? Ja. Nej, 1-2, Dan. 1-2. Och så tar vi en helgardering då i Millwall Stoke. Det gör vi. Då går vi vidare till match nummer 12 där vi hittar Peterborough mot Queen's Park Rangers. Ja. Och där är Queen's Park Rangers det bättre laget, men Peterborough, nu vann de borta. Det mår de bra av. De är bättre hemma upplever jag annars. Mm, det var ju dock mot Hull. Ja, det var mot Hull. Men det tänker inte de på. De blir glada över det också. Absolut, absolut. Queen's Parks bortaspel är ju inte riktigt någonting som jag upplever. Förvisso, tre sista bortamatcherna. Dan, håll i dig. Fulham, West Brom, Bournemouth. Mm. Det suger ju. Ja, men och jag tycker, för vi behöver hitta en spik här nu i någon av de här sista två. Ja. Det känns ju lite West Brom då, att kika på dem. Det är kanske mer intressant i Queen's Park än att spika West Bromwich till 72% hemma mot Bristol City, eller? Den spiken har jag aldrig tänkt köpa, med tanke på hur West Brom ser ut mot Birmingham till exempel. Nej, men lite så är ju tanken. Och alltså Queens Park Rangers har ju ett fint anfallspar. Mm. De har ju den här Lyndon Dykes, skotten, och Charlie Austin, vet man ju, Andrew Gray. De har ju gubbar som kan göra mål, va? Ja, men där finns kapacitet helt klart. Och till 46% så lockar den ju betydligt mer än ett West Bromwich. Ja, vi tar, alltså, Peterborough är inget bra fotbollslag. Så är det. Mm. Vi spikar Queen's Park Rangers. Ja. Härligt. Match nummer 13 då har vi ju parallellt ordat lite kring. Men i detta läget så tycker jag ju, och det känns som att du är enig, lite halvdumt och spikar av dem till 72%. Utan krysset lockar väl också här till 17. Ja, det är nätkryssar, det är det definitivt. Som West Broms, alltså förlorade mot Swansea och sen så de trötta ut mot Birmingham och vann den matchen. Mm. Det ligger ju på kartan här att det kan bli 1-1 eller någonting. Alltså. Mm, verkligen. Och det vet vad man säger om kryss i match 13 är ju. Ja, jag är den främste att hålla med i det. Ja. Mm. Härligt, då har vi summerat ihop veckans stryktipsomgång. Påminner om 20 miljoner i jackpot. Gilla och prenumerera gärna på vår YouTube-kanal. Och andelar till systemet kommer ni också hitta där ni hittar podden. Veckans bästa spik, Albin? Ja, oavsett streckprocent, Bournemouth fortsätter segertåget och vinner mot Huddersfield. Mm. Och jag drar till med Crystal Palace som har imponerat på mig och en perfekt match för Crystal Palace och Vieira att plocka 3 poäng. Och jag tror att man gör det mot ett Newcastle som inte imponerar för tillfället.
Det är en sån här liten sneaky trea som man tar innan Newcastle får ordning på sig själva. Ja, exakt. Det är så perfekt i tiden. Vet, innan pengarna börjar strömma in och tränare och allt möjligt så snor man en trea. Exakt, det var skönt att vi fick möta dem innan de hann göra allt. Ja, ungefär. Så det är så de resonerar, tror jag. Veckans måste-sträck. Ja, du... Det finns ju ett par, men det här, den här garderingen på Everton, både kryss och två Watford. Det finns gubbar som kan göra mål, som kan göra det oväntade. Everton är ju inte att förlita sig på till den streckprocenten. Så Watford, det sträckas både kryss och två. Ja, men jag gillar det draget. Jag säger som så här, jag sticker ut hakan lite. Southampton tar, eller Burnley tar minst en poäng av Southampton. Det är att sticka ut, men det, det finns där, jag är enig. Härligt. Nej, men då har vi inte mycket mer att tillägga idag, utan vi önskar alla trevlig helg och lycka till i jakten på 13 rätt. Lycka till allesammans. Häng med oss i poddsystemet.